Hej och varmt, varmt välkomna ska ni vara till Förlaget Live. Jag heter Yukiko Yuko. Alldeles, alldeles strax så ska jag få sällskap av Ann-Louise Bertell. Ann-Louise har ju skrivit ett av senare års absolut finaste släktepos som också får den österbottniska historien att stå fram i relief. Och Ann-Louise flerfaldigt prisbelönta romansviten är ju löst baserad på hennes egen släkthistoria och omfattar tre delar. Vänd om min längtan, där vi möter en åldrad Maria Alina, en Kanada-utvandrare som nu på sin ålders höst minns tillbaka på sitt liv. Nästa roman i sviten är Heyman, där huvudpersonen heter Elof och är en pojke som tidigt blir föräldralös. Och två saker är viktiga i hans liv. Det är lillebror Ivar och sen är det Heymanet, den enda egendom som släkten har ägt. Elof, han tillhör den där generationen som går ut i kriget och dess fasor förföljer honom resten av livet. Den allra senaste delen i den här romansviten heter Glöm bort min saknad och kan sägas vara en fortsättning på den första romanen i sviten, Vänd om min längtan. Och det är framförallt om den som Ann-Louise och jag ska prata idag. Varmt, varmt välkommen Ann-Louise Bertell. Tack så mycket. Så roligt att få tala med dig, och det var jätteroligt. Ja, men detsamma, detsamma. Jag har ju läst din svit och tyckt så oerhört mycket om den. Och jag tänker, den här senaste delen nu, Vänd om min längtan, den är ju kopplad till den, eller förlåt mig, den senaste delen, Glöm bort din saknad, är ju kopplad till den första delen, Vänd om min längtan. Och jag tänker att i den första delen så träffar ju vi en åldrad Maria Alina. Hon har återvänt ifrån Kanada till Finland. Och hon tänker tillbaka på sitt liv, på allt som blev rätt och det som blev fel. Och hur det har varit att komma tillbaka. Vem är huvudperson i din nya bok, Glöm bort din saknad? Ja, det är Maria Alinas dotter som heter Marlene. Och Marlene är också, och hennes syster Susanne är nog också med i Vänd om min längtan. Men att nu är det Marlene som för ordet här i Glöm bort din saknad. Så att det är hennes perspektiv framförallt, eller nästan enbart, som vi tar del av här. Att jag har, i alla de här tre böckerna så har jag tyckt väldigt mycket om att skriva det här barnperspektivet, att det kommer lättast till mig. Och den här Marlenes röst, eller Len som hon kallas i boken, så den kom på något sätt så väldigt självklart fram när jag började tänka på vad den här boken skulle kunna handla om eller hur det skulle kunna skrivas. Jag skulle så gärna vilja att du läste den allra, allra första inledningen i boken, för den sätter liksom hela atmosfären. Skulle du kunna göra det? Ja, det kan jag absolut göra. Så här började. Det första jag minns, det var gyttjan. Hur den sög mig till sig. Hela världen var full av gyttja. Vart jag än vände mig var det brunt och vått och segt. Jag stod i gyttja ända till knäna och såg förvirrat runt mig. Hur kunde marken vara så seg och klibbig? Skulle någon rädda mig? Människorna talade ovanför mitt huvud. Jag var ensam. Min syster Susan höll sig fast i vår mamma Maria. Susan såg på mig med något konstigt lustfyllt i blicken. Hon tänkte följa med hur jag försvann i djupet, hur jag utplånades. Jag skrek det högsta jag kunde. Aj! Alla blickar riktades mot mig och jag vände bort mitt huvud. Jag ville inte se dem i ögonen. Jag stack mig på dem. Quiet, sa mamma och drog mig i min hand. Men samtidigt började hon gå genom gyttjan mot fast mark, mot det röda huset där vi nu skulle bo.
Det var absolut en början. Och det sätter ju verkligen atmosfären. Vi förstår att här är det en familj som återvänder. De kommer hem ifrån Kanada till det som är pappa Rickards hemtrakter. Och där möts de av denna gyttja. Och längre fram så får vi höra hur mamma Alina, Maria Alina, hon har en röd hatt. En fantastisk röd hatt som hon är oerhört stolt över. Men omvärldens blickar får henne att ta av sig den här hatten. Det passar sig liksom inte riktigt att ha den här. Och redan där inser vi att omgivningen är grå, brun eller svart. Och här kommer den här främmande fågeln som är Maria Alina med sina två barn och sin man till mannens hemtrakte som är så grå. Och som är fylld av denna gyttja. Ja, det... Jag har med den scenen redan i Vänd om min längtan, att där de stiger ner där på den där marken, och det är efterkrigstid av Finland, och människorna är väldigt ärrade och väldigt upptagna av den, av det traumat förstås som kriget var här för Finland. Men Maria Alina och hennes man, deras längtan har drivit dem tillbaka till Finland, och det är oklart om Maria Alina ville, och om det var hennes önskan också, eller om hon övertalades, tvingades får man inte säga, men att hon övertalades att följa med till Finland tillbaka, men att det är aldrig hennes egen vilja, och det är ju ganska mycket för att hon har ju en dotter som inte kommer med då. Och det är ju också den dottern Lydia som Vänd om min längtan lite kretsar kring. Att det är till henne och i brevform i Vänd om min längtan. Men att nu är ju Lydia en bifigur i den här boken. Men hon är väldigt, väldigt närvarande i Maria Alinas liv. Att hon är långt borta geografiskt, men kanske den allra närmaste sådär psykologiskt. Vi får kanske berätta att Maria Alina har alltså varit gift en gång tidigare. Och Lydia, den äldre dottern, är hennes barn i första äktenskapet som hon mer eller mindre blir tvungen att lämna i Kanada när hon återvänder. Och det är ju klart att en mor glömmer ju aldrig sitt barn. Så det där är ju ett av de stora såren i hennes liv. Men jag tänker... Du har ju flera scener som kommer tillbaka som du ser ur ett annat perspektiv. Nu ser du det ur Lenes perspektiv, ur barnets perspektiv. Men det finns ju i den första boken ungefär samma scener som är återgivna. Varför ville du ha den här perspektivförskjutningen? Jag tänkte när jag skrev Vänd om min längtan, eller det var ju på det sättet min första roman, och jag visste inte ens att kan jag skriva romaner, att kommer det här att bli en bok, att det inte skulle bli någon fortsättning, att det inte fanns en berättelse. Men sen när jag skrev på Heyman så kom den här titeln väldigt tydligt till mig, och jag tänkte att det här är så bra titel, och den passar så otroligt bra som en fortsättning eller sista bok till Vänd om. Så att jag börjar skriva på det här, och det är ju, jag tror att det är för att det här traumat som Lydia är i Marias liv, att jag ville se på det från olika synvinklar och se vad det gör åt olika människor. Det är väl säkert det som jag undermedvetet på något sätt håller på och bearbeta. För sist och slutligen så handlar ju kanske allt mitt skrivande om det här, att varför är jag som jag är, och att hur mina tidigare, mina släktingars historia och deras liv påverkat mig, och kan man minnen kvar på något sätt sådär i sin kropp och i sin själ som härrör från tidigare generationer. Att jag tror att det är liksom det som jag cirklar kring. Och hur man är nära varandra men ändå inte når varandra, eller hur man kanske hur det är allra svårast med dem som är närmast. Det är väl det som jag också tycker jag vill behandla. Och det gör det ju så fantastiskt också, därför att man förstår ju som läsare hur olika trauman påverkar olika relationer. Om vi tittar till exempel på i den här senaste romanen, så finns det ju en ganska gåtfull men
väldigt närvarande gestalt, och det är ju Lenes mormor, alltså Marias mamma, som ju har svårt att kommunicera med sin dotter, och dottern förstår sig inte riktigt på sin mamma. Men det finns en omedelbar koppling mellan barnbarnet och mormor. Det där är en sån intressant relation, tycker jag. Det är ju som det ofta skulle vara så, att man har att barnbarn är lättare att ta till sig. Jag vet inte om det är för att man inte har det där behovet av att uppfostra, eller för att man har blivit bara äldre, att man har blivit bättre på att förstå att kärleken är det viktigaste av allt. Sen är det ju också den här Margareta då, den här mormodern, är ju en av orsakerna också till att jag ville skriva den här boken, för jag tyckte att efter att jag hade skrivit Vända om min längtan, så började jag läsa ganska mycket på det här med de här kloka gummorna och de här kvinnorna som botar människor. Det fanns ju män också, men att det var ju ännu i början på, ännu på 1920-talet här i Österbotten, så fanns det ju väldigt många sådana, i alla byar så fanns det någon, och jag började läsa mycket på det, och just det här med att vända om längtan hos djur, så det var ju någonting som de faktiskt utövade. Och jag fortsatte att forska i det, och särskilt då en kvinna som kallades Lurkun, som kom från den by där jag är uppfödd. Och jag tycker att det här är så intressant, och jag skulle egentligen vilja skriva mer om det här, just de här gamla kvinnorna och hur de överlever, hur de tar hand om allt, hur de går genom krig och död och sorg och elände, men ändå bara fortsätter på något sätt att sköta om livet och se till att livet fortsätter. De förlöser barnen, de uppfostrar barnen. Och sen att jag tänker att de är ju, att de här, den här arketypen som den här healern, som den här mormodern är, att Len hittar ju sin väg på något sätt via den här mormoren. Att hon ser sig själv i henne, och det tycker jag är så intressant. Jag tyckte att det var intressant att skriva om det. Hur man hittar sin egen roll, och att det här att ta hand om andra och att vårda och hjälpa. Att det kan vara en väldigt stark drivkraft i oss människor. Och jag kan tycka att det är någonting som vi behöver värdesätta och lägga märke till i vår värld. Att det kanske, jag tycker att det skulle behövas att man höjer den där statusen. För att det är en väldigt stark kraft i människor. Och det är det här som jag låter, om vi nu pratar lite, om vi nu avslöjar lite vad det handlar om. Att det är det här som jag låter den här Len upptäcka i sig själv via den här mormoden och via händelser av människor som hon råkar på i den här boken. Det handlar ju väldigt mycket i hela romansviten om att hitta sin egen väg, att komma fram till vem man är och vart man är på väg i livet. Och jag tänker, om man ställer de här två delarna som handlar om Maria Lina och hennes väg från Österbotten till Kanada och sen tillbaka igen, och hennes familj också, deras försök att rota sig i den nya myllan, så är ju den så helt skild ifrån Elof, som ju har en så självklar plats. Han är så rotad i sitt hejman, och det finns där, och det har alltid funnits där, och det är liksom någon sorts jordens mittpunkt, ett ankare i hans tillvaro som gör att han inte, vad som än händer, så finns det där hejmanet där som någon sorts garant för att han har ett liv. Men de här människorna, de flyter runt väldigt mycket i tillvaron. Tänker på Maria Lina som har svårt att lika sig vid gyttjan och mörkret och vad hon uppfattar, tror jag, som glädjelösheten. Mm. Och det allvarsamma. Mm. Och inte ens Rickard, hennes man, har ju den här tryggheten eller det här hemmet som sin. Men på något sätt så är det väldigt så som det är med oss österbottningar eller med oss människor överhuvudtaget. Det finns de som har liksom väldigt klart att här är jag och här ska jag vara. Och härifrån kan jag stråla.
Men sen att det också finns de här som letar väldigt mycket och kanske aldrig heller riktigt hittar utan söker vidare. Och längtar och sen saknar. Men jag tycker det är så fint för att den här stackars moden då, Maria Lina, hon hittar ju aldrig riktigt fram, känns det som. Medans Len, genom kontakten med mormoden, så får ju hon någon sorts anknytning och någon sorts koppling till den här bygden. Och sen när hon funderar själv på vad hon vill göra för någonting, så får hon stöttning av sin morbror som är traktens ensling, en man som håller sig för sig själv och som är ganska mystisk. Han läser finska, ingen förstår varför han ska lära sig finska i en svenskspråkig bygd, men han gör det i alla fall och han håller sig för sig själv där. Han stöttar ju sin systerdotter och på ett fantastiskt vis, som ger henne en skjuts ut i livet så småningom. Och just den här kopplingen mellan olika människor och deras relationer och hur den som inte har fått drömma fritt använder sina medel för att hjälpa någon annan att komma loss och förverkliga sina drömmar. Det är så fint skildrat, tycker jag. Ja, jag tyckte att jag var väldigt nöjd när jag kom på det där. Det var en av de där trådarna. Jag knyter ju ihop den här boken ganska fint, tycker jag själv. Och det var en av de där trådarna som måste på något sätt lösas. Och det förklarar också hela den här Axel, varför den här hans funktion i boken blir ju just det. Och att man... Alla kan bidra på sitt sätt på något sätt. Och man är kanske inte ens medveten om hur stor betydelse man kan ha med sina handlingar och sina ord för andra människor. Det är väl kanske det som man kan läsa ur den handlingen som Axel gör där för Len. Ja, men verkligen. Och det finns ju, tycker jag, i hela romansliten ett väldigt stort hjärta, du var lite inne på det alldeles nyss också, för barn och för barnets perspektiv i olika tider. Och det här, jag funderar på vad är det som är så spännande i att utforska hur ett barn ser på verkligheten? Det är någonting som kommer liksom så väldigt starkt i mig. Jag tror att det kanske är min jag är som ett barn, att det är min djupaste personlighet på något sätt. Att då när jag skriver ur den där synvinkeln så tycker ju folk att det är väldigt bra. Jag kan inte riktigt förklara, men att det blir ju en väldigt sån här sinnlig, och jag upplever via mina romanfigurer världen på ett väldigt liksom sinnligt sätt. Och det är väldigt lätt för mig att skriva det. Det är Heyman också, så var det på något sätt Elon så länge han var ett barn och så var det. Så kom det väldigt lätt i mig att alla problemen i skrivandena kom sen när jag började beskriva det vuxenlivet och så. Kanske medelåldern, kanske jag klarade det bättre sen när jag är en åldrande gumma och ser tillbaka på det. Men att det är en ålder som passar mig väldigt bra. Det är nästan det enda sättet jag kan förklara det på. Jag trivs där. Jag funderade på om det hade, du har ju en dubbel karriär. Vi som har följt dig, vi vet ju att du också är en person som har arbetat mycket inom teatern. Du är skådespelare, regissör och numera också teaterchef i Vasa, Gunnås. Men jag undrar om det har med det att göra, en sorts mera sinnligt utforskande världen, som ju också faktiskt är teatermänniskans sätt att se på världen. Att man måste använda alla sina sinnen för att kunna skapa en rollfigur. Om det är det du omsätter i litteraturen, funderar jag på.
Det kan hända att det ligger någonting i det. Och det är att jag egentligen aldrig har slutat leka. För att det gör ju inte teatermänniskor fortsätter ju att leka och improvisera och hitta på. Att det är ju att jag har en väldigt nära, jag har en väldigt nära kontakt till den här fantasivärlden. Att, jag har ju faktiskt inte tänkt på det, men det är klart att teatern säkert också hjälper mig vad det gäller mitt skrivande på det sättet. Och jag älskar ju den där, jag bara älskar ju att vara i det där kreativa. Det är mitt, liksom, det är mitt livs elixir och det bästa jag vet. Och det är det. Det gäller både skrivande och också det där att skapa på scenen eller skapa tillsammans med andra. Att jag kan inte riktigt, jag har ju inte kunnat bestämma vilket jag tycker är viktigare. Eller jag har behövt dem båda. Vi som tillhör din publik, både vad det gäller det du framställer på scenen och det du framställer i bokform. Vi är ju jätteglada över att du gör båda dera. Men jag tänker att också det här, det sensuella och det bildberättandet. Du är ju så oerhört både sinnlig men också väldigt starkt bilddriven i ditt berättande. Man ser ju, det är ju filmiskt det du berättar. Man ser det som filmsekvenser. Det är väldigt mycket alltså beskrivningar av färger och hur folk rör sig, hur de pratar och hur de förhåller sig till varandra. Jag tänker att man mycket lätt skulle kunna göra en film av de här böckerna eller en pjäs. Ja, du är inte ensam om att tycka det och jag har faktiskt, du håller på med en dramatisering av Heyman, så den är ju tänkt att bli en pjäs på Vasateatern nästa höst och det är många som har sagt att jag måste skicka mina böcker åt filmregissörer och så att det finns, och det, jag tror att mitt sätt att skriva förstås också kommer från teatern, att jag skriver scen för scen och försöker liksom. I teatern är det ju bara repliker, men det är ju ändå, men det är ändå allt runt om på ett annat sätt. Samtidigt som jag ju vill att det också ska gå framåt och hända. Att jag är väldigt dålig på att jag tycker själv att jag är väldigt dålig på att beskriva för långt. Då har jag skrivit en gång att människan har brunt hår och bruna ögon, så tycker jag att det räcker. Men jag tror att det nog liksom, att det kommer, mitt sätt att se på historier och berättande så kommer nog också från teatern. Jag tycker att du är väldigt bra på att beskriva. Och just det där, det knappa berättandet, det handlar ju inte om att man ska stapla adjektiv på varandra, utan det är ju förmågan att föra över en människas sätt att vara på genom sättet att tala på, sättet att röra sig på. Det är du suverän på. Man ser ju verkligen de här gestalterna framför sig. Och det är så underbart att vara i din romanvärld, tycker jag. Jag blir så nyfiken på hur du skriver. Du sa nu att du tänker dig liksom, du tänker dig scener. Och att du skriver scener. Men är det så det fungerar? Ja, det är nog ganska långt så att jag börjar nästan alltid med att skriva just rubriker. Det är sen inte de rubriker för kapitlerna det blir. Men jag tänker att vad är det som ska hända här? Att här kommer de hem, här möter hon Sigurd, här utforskar hon byn. Liksom i handling egentligen. Och så skriver jag utgående från det. Den här boken så gjorde jag så att jag ganska fritt skrev liksom från olika tider och olika. Liksom, jag höll ingen linje, vilket ledde till att allt var ett enda rodd sen då när jag skulle börja reda ut det, att vilken ålder är hon här och hur har hon utvecklats och så. Så att i min nästa bok så ska jag försöka hålla liksom mera koll på var jag är och sådär. Men att jag skriver scener och sen så placerar jag ut dem. Och sen så skriver jag ju om mycket. Den här boken skrev jag, största delen skrev jag då när coronan bröt ut, våren 20 och sommaren 20 då, eftersom det var väldigt mycket som blev inställt då, både på teatern och på den litterära scenen. Jag kom på något sätt så bra igång. Men sen så kastade jag ut nästan, inte riktigt,
en fjärdedel av boken kastade jag sen ut sommaren 21 och börja. Eller liksom gjorde om den där storyn och gick djupare in och jag fick med Helmi och det är sant. Och just den här läns utveckling jobbar jag mycket med förra sommaren. Att det är ju det är så underbart för att det är ju en sån process. Att fast jag tänker att det här ska nu handla om ganska mycket om Maria Lina, hur det går för hennes liv, så blev det ändå Lens berättelse och hur den berättelsen kommer ur det där själva skrivandet och processen. Det är väldigt lustfyllt. Och att det sen blir någonting vi pratade om slutet här innan vi började, att jag hade aldrig någonsin kunnat föreställa mig att jag skulle skriva ett sånt kapitel i den här boken. Att det är så härligt. Men att nu är det ju mycket jobb och särskilt förstås på slutet när allt ska filas färdigt. Att det är ju det som är det tyngsta. Jag är ju en idémänniska som ju alla säkert har förstått. Så att jag tycker så jättemycket om det där första skedet. Men sen när jag ska slutföra saker så då måste jag verkligen jobba med mig själv. Jag blir så intresserad. Du säger att du har ingen, så du har liksom ingen det där man brukar kalla för storyline, så där att du vet från början hur det ska gå. Och här börjar vi och där är en höjdpunkt och sen kommer det en dramatisk höjdpunkt till och där tar det slut. Ja. Men då skriver du ganska känslodrivet. Jag har ju läst och jag kan ju den här teorin nog och jag försöker göra det för att jag har ju förstått att det är bra. Men sen så började det hända saker för mig på något, att det kommer nya människor med som påverkar handlingen väldigt mycket. Eller just i Vänd om min längtan så var det så rå, alltså det är ju också den här synkroniciteten heter det väl. När man håller på med någonting så kommer det ju saker till en som man inte har en aning om. Att det var min pappa då som plötsligt berättade för mig om det här med att vända om längtan. Att det var någonting som de höll på med. Och helt utan att jag egentligen hade fråga om det. Och då så tänkte jag att här är ju hela bokens andemening. Och då la jag in det väldigt mycket. Och skrev in det i boken. Och att det är väl det som är kanske bra med att nu har skrivit tre böcker. Att jag börjar kunna lita på att de här processerna så leder nog någonstans. Så att det kommer till mig, bara jag är öppen och lyssnar så kommer historierna till mig. Bara vad härligt. Ja. Så du är som ett lackmuspapper som fångar upp en massa känslor och en massa infall. Låter som att det skulle vara någonting som bara kom så där, men jag tänker att det mera är på ett känslomässigt plan, att man känner in vad som är viktigt för berättelsen, vad som bär berättelsen vidare och vad som ger en tyngd och en kropp åt det här, som du vill säga. Jag tänker det finns ju oerhört starka, och det har ju många lyft fram också, poetiska kvaliteter i texten. Och jag tänker, du började ju faktiskt som poet på 90-talet. Spelar det in också i det sätt som du skriver på? Jag säger alltid när människor frågar att jag innerst inne är en poet, och jag skulle inte gärna ge ut en diktsamling varannat år, men det är ju väldigt svårt att skriva poesi, men jag älskar poesi. Och jag läser mycket poesi och tycker om det när jag får formulerat saker poetiskt. Att nog söker jag ju de riktningarna. Och där när det gäller det poetiska så är jag ju mest nöjd med Vända om min längtan. Att jag hade också som plan nog att Glöm bort min saknad så kanske vara ännu mer poetisk än vad den sen blev. Men alla har ju sina liksom... Det beror lite på vem det är som blir berättaren och hur man förhåller sig till det. Att det passar väldigt bra, eller det kom väldigt starkt i Vänd om min längtan, men här gjorde det inte på samma sätt. Men jag älskar det. Jag tycker det är det bästa. Jag skulle vilja skriva en bok som bara ska vara liksom en roman som ska vara poesi. Nog tycker jag att du har lyckats med det, men även om du kanske inte tycker att den senaste boken är
i samma grad som Vendom i längtan poetiskt, så är den ju det. Det finns ju passager som är helt fantastiska, som verkligen lever på, alltså det är en sorts ordknapphet där det finns formuleringar som lyser och som gör att det finns meningar som jag liksom kan gå och tänka på, för att de har en sån lyskraft och för att de också får skeenden och relationer att stå fram. Det kan vara en mening, eller det kan vara ett ord, eller det kan vara den där röda hatten i allt det där grå som man ser framför sig och som har en sån lyskraft. Jag tycker det är helt fantastiskt. Tack så mycket, du säger så jättefint. Det är jätteroligt, jag bara lyssnar. Jag bara... Men du, nu har du ju skrivit 3 stycken böcker här. Och vi förstår ju, om man läser förordet i Vänd om min längtan, så står det ju faktiskt till min mormor Maria, Alina och Liv och hennes 3 bröder. Och då tänker man ju genast, oh, den här är dokumentär. Och då tänkte jag tänker att det här är en autofiktiv roman, att det finns delar som går ganska nära och diktan med verkligheten och sånt som du har fyllt i med författarens poetiska rätt. Men hur förhåller man sig, om man är du, till den verkliga historien? Ja. Har det varit svårt? Nu är det ju delvis det. Det kanske är lättare längre bak i tiden förstås, att desto närmare jag kommer så desto mer handlar det ju om människor som lever och så. Och kanske särskilt då nu i den här allra nyaste boken. Men för vi befinner oss ju i 50-tal, så jag tycker att det är närmare och närmare vår tid ju. Ja. Men jag utgår på något sätt så... mitt behov av att berätta är för det första så jättestarkt, och jag känner att jag kanske har liksom en röst som behöver få komma fram. Men det är klart att inte går jag ju allt för nära de verkliga människorna eller de verkliga berättelserna, att jag skulle säga att det finns ju av mig själv mest i alla mina böcker. Jag utgår så mycket från mig själv, att här så gjorde jag egentligen, glöm bort din saknad, så gjorde jag inga intervjuer heller med mina släktingar, utan den är på det sättet min mest fiktiva bok. Att för att jag ville att den skulle vara väldigt, väldigt långt, eller så långt som det bara går. Men sen brukar jag ju beskriva mig själv så där lite som trollmor som rör ihop sina soppor, att det tar ju lite från alla olika håll, att det är ju inte bara släktingarna utan det är ju också vännerna och sånt som händer och sånt som jag har läst och sånt som jag har hört och sånt, ganska väldigt, väldigt mycket sånt som jag hittar på förstås. Men så här, det här är ju det här författarens jobb och författarens rätt. Men nu är det ju det här med det här svåra autofiktiva genren, att det kommer ju alltid att vara folk som säger, ja men du vet, han var inte sån, eller hon var minsann så där, och så där skulle han eller hon aldrig säga. Har du så råkat ut för någonting sånt? Nej, egentligen inte det. Att jag lever ju i en sån värld där man inte liksom kanske riktigt säger det där. Eller jag hör inte det där. Men däremot så har jag just stött på det där att folk tror ju faktiskt att det är sant. Det vad jag skriver, att jag har fått frågan just om det verkligen hände det där att de tappar den där likkistan som de gör i Vänd om min längtan. Och sen inte hittar den. Att jag skriver ju på något sätt vår släktshistoria nu på ett sätt som kanske ändå inte är riktigt sant. Och det här kan störa mig lite, samtidigt som jag idag också tycker att det här är bra, att mina barn och barnbarn nu då får läsa det här och får veta varifrån de kommer. Att jag är nog väldigt kluven. Det är jag. Men att... den här viljan att skriva och den här viljan att berätta
hitta. Och sen också förstås responsen som jag har fått på det här mitt skrivande, så övertygar ju mig om att jag är på rätt väg och att jag ska fortsätta att skriva. Det är väl nog så ändå som jag måste sammanfatta det här. Och alla mina släktingar är nog väldigt glada och lyckliga över mitt skrivande. Ja, nej, du måste fortsätta skriva. Kommer det att bli någon fortsättning på ditt släktepos? Jag tänker ju att jag så småningom skulle skriva ihop, att det skulle börja handla på något sätt mer om mig själv, att min egen uppväxt och min egen barndom och så, att då kan jag ju börja verkligen brodera ut den när jag kommer in på den tiden. Jag tror att det är min följande. Och sen finns det ju ett slut på den här Heilman-historien också. Och så ska jag ju väldigt gärna också skriva någon gång mera nutida och så. Så att jag har nog väldigt mycket som jag skulle behöva hinna skriva. Det tycker jag låter betryggande för alla oss som har njutit av att vara i din romanvärld och gärna ser att du fortsätter att skriva många, många, många böcker till. Ja. Tack så hemskt mycket, Alice. Tack så jätteroligt att prata med dig. Vi ska prata mer. Ja, det ska vi absolut göra. Och då får ni hänga med publiken och vad det nu blir för forum. Vi får väl se om vi dyker upp någonstans. Men tack för denna gång, Ann-Louise, och tack fina publiken. Och jag ska säga också att nu är ni säkert många som är sugna på att läsa Ann-Louise om ni inte har gjort det redan. Och då kan ni skaffa hennes böcker för 25% med 25% rabatt om ni går in på förlaget och handlar online och har rabattkoden LIVE. Tack så mycket för oss!